Vi arrangerar det här seminariet egentligen på initiativ av TechSoup. Du kan väl berätta lite mer? Ja, TechSoup är alltså en del av Forum, en verksamhet där. Vi jobbar för att hjälpa er i civilsamhället med digitalisering. Och då har vi sett att det här med dataskydd är en viktig fråga. Nej, förlåt. Men det försöker få bort luften men inte ljudet. Precis, så. Ja. Nu hoppas vi att det hörs bättre. Ja, dataskydd ser vi som en viktig fråga. Och även om vår specialitet inte är juridik utan snarare teknik. Vi förmedlar bland annat mjukvaror från företag som Microsoft och Google och Adobe och så vidare till er ideella organisationer. Men som sagt, juridik är inte riktigt vår specialitet, så vi har bjudit in andra idag som vi hoppas ska kunna räta ut några frågetecken kring allt det här nya. Och sen så hoppas vi fortsätta jobba med den här frågan under året då, fram tills dataskyddsförordningen går i laga kraft 25 maj nästa år. Jag kommer också att moderera chatten idag. Det finns en live-chatt på webbsändningen för er som tittar. Hej hej! Där kan ni ställa frågor under seminariet, och det kan även ni göra om ni vill det här. Ni kan även ställa via Twitter. Vi använder hashtag morgonforum. Och sen så, om inte något av de sätten tilltalar er, så går det även att mejla frågor till mig på pernilla@techsoup.se. Och TechSoup, det är alltså tekniksoppa på engelska kan man säga, om ni undrar över stavningen på TechSoup. Tack så jättemycket. Vi kommer alltså inte att öppna upp för några frågor från publiken, men om ni inte har en smartphone så går det också bra att skriva sin fråga och lämna den till Pernilla om man smyger sig. Så kommer vi att göra ett urval av de frågorna och ställa till panelen. Amelia Andersdotter är med oss idag fast på länk. Hon behövde åka iväg och kunde inte vara här på plats. Men eftersom det är ett seminarium om digitalisering så tänker vi att det passar ganska bra. Att hon är en väldigt digital person också. Men vi har Mattias Hjelmberg från Riksidrottsförbundet och David Schreiber från Frontadvokater som är superexperter på det här området med oss. Så som vi ska prata med efter den här presentationen av Amelia som vi kommer få kolla på här. Ja, men superstort tack för att ni är här. Så sätter vi igång Amelia. Hej, jag heter Amelia Andersdotter och jag arbetar med dataskydd.net, en svensk ideell förening som verkar för bättre skydd för privatpersoner i tekniska och juridiska miljöer. Vi arbetar framförallt med dataskydd. Men jag har också varit verksam som ledamot i Europaparlamentet för Piratpartiet mellan åren 2011 och 2014. Och då var jag med och skrev delar av dataskyddsförordningen, som är den lagstiftning vi ska prata om idag. Dataskyddsförordningen är en europeisk lagstiftning som träder i kraft under våren 2018. Den kommer att ersätta den svenska personuppgiftslagen som hittills har varit en lag som styr hur man kan samla in och behandla uppgifter om levande personer. Genom fler bestämmelser om vilka rättigheter privatpersoner ska ha och kunna utöva, vilka skyldigheter som gäller för myndigheter, företag och organisationer som samlar in och behandlar uppgifter, i kombination med skarpare sanktioner för de som inte följer lagen, är dataskyddsförordningen avsedd att ge privatpersoner bättre möjligheter att skydda, upprätthålla och utöva sin rätt till privatliv och identitet. Dataskyddslagstiftningen är inte bara ett antal processuella regler för insamling och behandling av personuppgifter, även om det kan se ut så när man tittar på förordningens bestämmelser. Dataskyddsförordningen är framförallt en principiell lagstiftning och den har en stark bas i flera konventioner om mänskliga rättigheter och i hur vi konceptualiserar utövandet av i princip alla andra rättigheter som är viktiga i ett demokratiskt samhälle. Rätten till dataskydd är kodifierad i EU-stadga för grundläggande rättigheter. Rätten till privatliv finns i Europeiska konventionen för mänskliga rättigheter och Europarådet, som består av 47 medlemsländer, skrev en dataskyddskonvention 1982 bara för att markera hur viktigt det är att ha
kontroll över hur uppgifter samlas in och att få insyn i mekanismerna kring hur det går till. Dataskyddslagstiftningen bottnar också i förståelsen om att våra identiteter är något mer än bara vår fysiska form och något mer än de vi är just nu. Dataskyddsförordningen är tänkt att ge oss de verktyg vi behöver för att ta reda på vem som försöker påverka vad vi blir. Och för att ta reda på vilka som försöker påverka oss i miljöer runt där vi rör oss. Det kan till exempel vara information om saker vi gör, vilka vi pratar med, vart vi bor, vart vi vanligtvis rör oss, vilka sociala umgängeskretsar vi har och andra sådana uppgifter som hjälper till att forma oss som privatpersoner och som man väldigt lätt kan kartlägga genom att samla in större datamängder om en enskild. Rätten till dataskydd och privatliv har konceptualiserats i säg västerländska demokratier i alla fall, i fyra primära steg. Det första är på 1700-talet när man insåg att stater kunde gå in i folks hem och söka igenom deras papper och egendomar. Det var framförallt i den nyframvuxna amerikanska staten som man ville skapa ett regelverk som förbjöd staten från att göra det här under okontrollerade former. Det är en tidig förståelse av rätten till privatliv som en rätt att inte få sitt hem inkräktat på måfå av en starkare makt. Men på 1800-talet så utvecklade man förståelsen för vad privatliv är. Det blev lättare att ta fotografier och det dök upp olika tekniska lösningar för att kartlägga privatpersoner mer ingående, även om man var privatperson eller företag. Och man började tänka på rätten till privatliv som en rätt att vara hemlig. En rätt att få vara i fred. Rätten att få vara i fred är fortfarande väldigt dominerande i diskussioner om privatliv och utgår ifrån premissen att så fort vi har lämnat ifrån oss en uppgift, då är den bortanför vår kontroll. Vi har inte längre rätt att uttrycka någon makt eller preferens kring vad som händer med uppgifterna. Men på 1970-talet, när stater i allt högre utsträckning började investera i stora datasystem, så skedde ett paradigmskifte där man började fundera på om det inte var så att även uppgifter som inte var hemliga, alltså uppgifter man redan har lämnat ifrån sig och lagt i någon annans, under någon annans kontroll, man inte fortfarande som individ då ska ha i alla fall en liten möjlighet att ha insyn och få förståelse för och kanske till och med invända emot vad som händer. Det är det här paradigmet, att se rätten till privatliv som innefattandes en rätt till dataskydd eller en rätt till dataskydd som ett sätt att utöva sin rätt till privatliv som markerar dataskyddslagstiftningen även idag. Den utgår ifrån att vi kan lämna ifrån oss data, det är okej. Det gör ingenting om banken har mina adressuppgifter eller håller koll på mina transaktioner, för jag har en rätt till insyn i vad de gör. När datasystem har blivit ännu mer komplicerade och mer pengar har lagts på att forska kring övervakningsstudier och datavetenskap och sociologi kring välfärdssamhällen och ekonomi och alla möjliga discipliner, då har man utvecklat förståelsen också för vad rätten till privatliv och dataskydd och identitet ska vara efter det här 1970-talsparadigmet. Så från och med 1990-talet och framåt är det väldigt vanligt att man tänker på rätten till privatliv som en sorts rätt till identitet. Det handlar dels om att kunna kontrollera uppgifter som är riktiga idag och att kunna få insyn och förståelse för vilka identiteter som har skapats kring oss av organisationer vi kommer i kontakt med. Men det handlar också om att kunna ha en rimlig förmåga att föreställa sig inflytande över vem man blir och att försöka förstå vem som vill påverka vem man blir. Om det är i reklamsyfte eller för att man ska bli en mer förutsägbar konsument eller väljare eller av vilken anledning det nu kan vara som någon vill kartlägga ens personliga beskaffenheter. Dataskyddslagstiftningen ska alltså förstås som ett regelverk som är avsett att ge privatpersoner alla de här kontrollmöjligheterna kring vem påverkar mig, vem behandlar mina digitala fotspår, vem är det som har uppgifter om mig, varför har de uppgifter om mig och vad kan jag göra åt det ifall jag tycker det känns konstigt eller dåligt eller jag vill ha mer information. Dataskyddslagstiftningen är tänkt att göra att vi har kontroll över vilka vi är och vilka vi blir
Och genom den kontrollen över vår egen privata sfär kan vi sedan gå ut i ett demokratiskt samhälle och utöva andra viktiga rättigheter som rätten att bilda oss en åsikt eller rätten att tala fritt. Att rätten till dataskydd och privatliv ses som väldigt viktiga för andra rättigheter framgår av både Europeiska konventionen för mänskliga rättigheter och av EU:s stadga för grundläggande rättigheter, där rätten till privatliv och dataskydd oftast har lägre artikelnummer, det vill säga ses som något högre prioriterade än till exempel rätten till yttrandefrihet. För det förutsätts att om man inte är en självständig individ, om man inte har kontroll över vem man är eller hur man blir någon, då är det också svårare att bilda sig självständigt en egen uppfattning om vad som händer i samhället. Så det här låter väldigt enkelt. I alla fall i princip. Men dataskyddslagstiftningen är ju mer än så. För det finns ett antal processuella regler i dataskyddsförordningen som man måste följa. Och det räcker inte med att bara idealistiskt tänka att det här med mänskliga rättigheter är bra. Dataskyddsförordningen kan ses som ett stöd för vad man ska tänka på när man ska efterleva alla de här demokratiska principerna. Och jag hade tänkt fokusera på 5 eller 6 olika områden där jag tror att verksamheter i den ideella sektorn eventuellt kommer att ha svårigheter med att implementera vissa av dataskyddsförordningens principer. Så det första är, vilka personuppgifter hanteras egentligen i organisationen? Förmodligen har ideella sektorns olika verksamheter, någon sorts medlemsregister. Man kanske anställer människor och då har man löneadministrativa register och register över personal. Det kan vara konton för de som har tillgång till olika IT-system eller aktörer som i och för sig inte är medlemmar i organisationen men kanske sympatiserar eller som man har kontakt med ändå. Det kan också vara donatorsregister, människor som har givit pengar till organisationen tidigare och som man vill hålla koll på ett tag utifall att de skulle vilja donera pengar igen. Men varje organisation behöver i alla fall skaffa sig en bild av vilka personuppgifter är det egentligen som vi behandlar. Men personuppgifter ska ju här förstås då i sin bredaste bemärkelse. Att även om ett adressregister eller ett medlemsregister väldigt uppenbart kan vara personuppgifter så är personuppgifter också bredare, alltså allting som egentligen kan kopplas till en nu levande person. En utmaning för många organisationer i den ideella sektorn, men även för myndigheter och företag, är hur ska man kommunicera när saker går fel? En av de största innovationerna i dataskyddsförordningen gentemot hur det har fungerat i tidigare dataskyddslagstiftning är att privatpersoner har givits en rätt att få reda på när saker går fel. Det här behöver man ha rutiner för att berätta för sina medlemmar eller för nyhetsbrevsprenumeranter och vilka det nu kan vara som man behöver berätta saker för. Det kan vara skämmigt att berätta att någonting har gått fel i ett IT-system, men man ska inte vara rädd för att berätta om det. Man kan titta på andra incidentrapporter som redan görs. Teleoperatörer har till exempel redan rapporterat integritetsincidenter till Post- och telestyrelsen sedan 2011. Man kan begära ut sådana integritetsincidentrapporter från Post- och telestyrelsen och titta på hur teleoperatörer gör för att kommunicera personuppgiftsincidenter till sina kunder. Många av de här integritetsincidentrapporterna är pedagogiska, de förklarar vad som har hänt och de förklarar framförallt vad teleoperatören har gjort för att komma till rätta med problemet. Och det finns gott om studier som visar att konsumenter och medborgare blir gladare och tryggare och får ett högre förtroende för organisationer som kan stå för när någonting har gått fel, men som också kan göra det tydligt att man åtgärdar fel som har uppstått. Det är också fallet att privatpersoner inte kan utöva sina rättigheter effektivt ifall de inte får reda på vad som händer. Så bara av principiella skäl så ska man odla i sin organisation en kultur av transparens och insyn även i fel och brister som kan uppstå i personuppgiftshanteringen. Man kan fundera i sin organisation på om det finns något sätt att minimera mängden personuppgifter man samlar in. I princip så ska man redan göra det, därför att en av dataskyddsförordningens principer heter dataminimering eller uppgiftsminimering. Och det bygger på att man aldrig ska samla in fler uppgifter än vad som är nödvändigt för att genomföra ett visst uppdrag. Men i en organisation i den ideella sektorn kan det här typiskt vara att fundera över, behöver jag verkligen personuppgifter i mitt register? När jag
katalogisera vilka medlemmar jag har. Finns det något sätt jag kan använda pseudonymer istället för att använda namn? Har jag krypteringslösningar där det behövs? Kanske mer en säkerhetsfråga. Man kan titta på Datainspektionens riktlinjer för inbyggt integritetsskydd från 2012. När man väl har koll lite grann på vilka register man har och vilka olika personuppgifter man behandlar, då är Datainspektionens riktlinjer för inbyggt integritetsskydd en gedigen och bra grund att stå på för att fundera igenom hur ska jag hantera det här IT-systemet. Många organisationer kommer att behöva utbilda sina medlemmar i dataskydd. Eftersom dataskydd är en grundläggande rättighet inom hela EU-området och i hela området för Europeiska rådet, så är det här en viktig del av värdegrundsarbetet. Men rätten till dataskydd och rätten till privatliv är kanske de mest abstrakta rättigheterna i den bemärkelsen att det är väldigt svårt att respektera andras privatliv. För de allra flesta människor så är det enklast att förstå för sig själv vad man menar med personlig integritet eller hur man ser sitt eget privatliv. Och det finns inget annat sätt än genom kontinuerligt värdegrundsarbete att komma få rätt förståelse för att databehandling faktiskt kan spela roll. Påverkan mot privatpersoner till följd av informationssäkerhetsproblem eller dataspridning eller datahantering faktiskt är på riktigt. Det här är någonting man kan inkludera i sina normala rutiner för att utbilda unga ledare i organisationer. Och det är någonting som många organisationer i den ideella sektorn i Sverige kommer att behöva fundera på framöver. Vad man också kan fundera på är i vilken utsträckning man kanske bör lära sig i organisationen att som en del av det här arbetet säga nej till sponsorer. Har man medlemsorganisationer eller om man på riksnivån till och med söker ekonomiskt stöd från en statlig myndighet som kanske kräver att man lämnar in personnummer för sina medlemmar, då kan man säga ifrån. Man kan också säga ifrån när sponsorer kräver alldeles för mycket andra uppgifter än personnummer och medlemmar, som deras adresser eller kontaktuppgifter och motsvarande uppgifter. För man kan ha som målsättning att bli den organisationen som alltid sätter de egna medlemmarnas grundläggande rättigheter först. Och på grund av dataskyddsförordningen och de principer som gäller för rätten till privatliv och identitet och dataskydd, så borde sponsorerna i princip inte ha något annat val än att godta att man arbetar med värdegrunden och med de mänskliga rättigheterna på det sättet. Det här var de 6 olika områden som jag hade tänkt att de flesta organisationer i den ideella sektorn behöver börja med. Det viktigaste är förmodligen att få igång utbildningsverksamheten för medlemmarna och kanske fokusera mindre på detaljerna i dataskyddsförordningen än på de principer som står bakom. Dataskyddsförordningen lider ju i slutändan av den fundamentala bristen att det är en kompromissprodukt mellan 28 olika medlemsstater och 751 ledamöter i Europaparlamentet som under 4 års tid diskuterade sig blåa över olika gränsdragningar och situationer som de hypotetiskt tänkte sig kunna uppstå. Lagstiftningstexten är inte alltid optimalt klar. Och den kan se ut som att den ger många möjligheter till kryphål. Tyvärr kommer vi inte kunna veta vad de flesta av de här kryphålen betyder eller vilka avgränsningar som ska göras kring dem förrän EU-domstolen har uttalat sig. Det blir dyrt och tidskrävande ifall man ska vänta på absolut juridisk säkerhet. Men står man på en stark principiell grund, har man en bra värdegrund och lyckas man integrera arbete med respekt för privatliv och dataskydd och privatpersoners rätt att utöva de här rättigheterna i den egna verksamheten, då ska det i princip inte finnas någon risk för att man överträder dataskyddsförordningens olika bestämmelser. Så med de orden hoppas jag att ni kommer ha en trevlig morgondiskussion framöver och att de organisationer som har kommit igång med dataskyddsarbetet fortsätter med det fram tills maj 2018. Det har varit jättekul att få vara här och presentera och jag önskar er lycka till med morgonens diskussioner. Tack så hemskt mycket.
Jo, jag presenterade er som superexperter och David berättade här i pausen att han har träffat på Amelia och frågat så vilken koppling är det, har du till det här ämnet? Jo, men jag har skrivit förordningen. Så att vi har liksom redan hört den superexperten. Men jag tycker inte att ni ska känna dåligt självförtroende för det. David, berätta. Vad kan de där? Varför jobbar du med det här? Eller vad? Ja, vem precis. Är du? David Schreiber heter jag. Jag är advokat på Frontadvokater. Och jag har jobbat med de här frågorna, dataskyddsfrågor, ungefär 5 år. Under hela min verksamma tid på advokatbyrån. PUL gäller ju fortfarande. Det var ju det jag började jobba med. Och då var det ungefär lite så att man satt längst in på advokatbyrån och det var inte särskilt hett överhuvudtaget. Och sen så den nya förordningen nu liksom klubbades igenom. Då blev man helt plötsligt väldigt eftertraktad, vilket är superroligt. Så att det är ju ett helt annat ljus på de här frågorna. Och jag sitter ju dagligen och tampas med problematik för... Alltså för företag, myndigheter och också civilsamhället, idéburna. Och det kan vara från det lilla en liksom konkret fråga, vad är det här för typ av uppgift, hur får vi behandla den, till att göra liksom större kartläggningar av verksamheter eller organisationer. Ta fram personuppgiftsbiträdesavtal, alltså olika avtal som krävs. Så att det är väldigt mycket att göra just nu, vilket är roligt. Och det är superspännande fråga. Så det är väl det jag kan säga. Ja, tack. Mattias Hjelmberg ja. Från Riksidrottsförbundet. Precis. Du har också jobbat med frågan. Ja, vi hanterar ju ganska mycket personuppgifter inom idrottsrörelsen. Och vi behöver ju bli bättre på att göra rätt. Och den här nya förordningen och nya dataskyddslagen och så blir ju som ett... Ja, men extra spark i baken kan man säga till att se till att vi gör rätt. Och sen så kanske vi också har en del önskemål vad som skulle behöva förtydligas och sådär i den nya dataskyddslagen. Och det har jag jobbat en hel del med också. Men vad är den stora skillnaden nu gentemot den gamla lagstiftningen för ideella sektorn? Ja, vi satt och diskuterade lite förut, jag och Mattias, innan det började här. Och, alltså, dataskyddsförordningen är väldigt lik PUL. Det vi har idag, det bygger på samma principer. Problemet är ju bara att PUL inte har följts särskilt bra. Och det får inte dåligt samvete där någon nu här i publiken. För att det är liksom nästan ingen organisation som har haft stenkoll på PUL. Och det som är kanske skillnaden nu, visst vissa regler har förtydligats. En del saker har liksom stramats åt. Men det är ju kanske det här, de här sanktionerna, alltså böterna och sådär, straffen som helt enkelt har skärpts i mångt och mycket. Sen är det ju en del, alltså eftersom teknikutvecklingen har gått framåt så mycket, och det nämner ju Amelia också, så är det ju mer uppmärksamhet på de här frågorna idag. Digitalisering är ett hett ämne. Så det är väl lite det jag ska säga, men om man liksom ska gå in rent konkret för liksom det idéburna, så är det, alltså det som jag ser som ett liksom stort problem, det är ju den ökade administrationen, och det var vi också inne på lite kort. Att, alltså det innebär ju ändå att man får göra en översyn över vilka personuppgifter man har idag, man får se över sina system, sina rutiner. Och jag menar, har man en ordinarie verksamhet som kanske redan är rätt hårt ansatt och man försöker få allt att gå ihop och nyheter inom sitt område, så kommer liksom det här som ett brev på posten att man ska behöver göra rätt stora åtgärder för att hänga med. Så jag det är kanske det är inte på det generella planet ändå. Många som är rätt nervösa över det, och det är anledningen till att det är 200 personer som vill komma idag. Men hur orolig ska man vara för böter liksom? Jag tror inte man ska vara så orolig för böterna. För att Datainspektionen så kommer vara den tillsynsmyndighet som ska liksom döma ut de här böterna. De har inte resurser nog att liksom kartlägga varenda verksamhet eller organisation. Alltså långt ifrån.
Däremot alltså, så kan man ju bli granskad och böterna är en del av det. Badwillen är en annan del av det för sina medlemmar eller anställda eller en eventuell medial uppmärksamhet. Så att visst, man ska ju, det är ju ändå lagstiftning vi har att förhålla oss till och den ska man ju följa. Och sådär. Men sen handlar det om nog att lägga sig på en rimlig nivå i förhållande till den ordinarie verksamhet man bedriver. Det här är liksom inte kärnan i den verksamheten man bedriver. Så att här ska man lägga sig på en rätt nivå, tror jag. Så ska man, om man gör det, om man har tänkt till, har man dokumenterat det man gjort och kan presentera det, så tror jag att man inte ska vara så orolig för de där böterna. Hur orolig är ni? Men jag tror inte, böterna är inte vårt största orosmoln, utan det handlar ju om att vi ska följa lagen. Så är det ju. Och så handlar det också om respekt för medlemmarna, för hon har ju en poäng att vi hanterar jättemycket personuppgifter och då måste vi fundera vem som har tillgång till dem och hur vi sprider dem och vad vi använder dem till och så. Men jag tänker att det blir som tre delar. Den sista delen som jag tänker är det vi pratar om nu, det är att vi behöver hjälp av Datainspektionen att göra rätt. Det kanske vi kan prata om sen, men någon sorts uppförandekod där vi tycker likadant som Datainspektionen, där vi hjälps åt. En annan del handlar om det jag sa nu, att vi behöver kanske se över vårt eget jobb, våra egna stadgar som är då avtalet som är en rättslig grund. Vad innebär medlemskapet? Titta på de register vi har, som jag nämnde innan också, och hur vi hanterar, vem har insyn i vilka uppgifter och så vidare. Och den kanske första delen just nu i den här fasen handlar ju om att regeringen ska göra det så pass enkelt som möjligt i alla fall för oss genom att förtydliga ett antal saker. För det stora problemet när förordningen som Amelia pratar om ska implementeras i ny dataskyddslag, det är att civilsamhället inte funnits med överhuvudtaget i utredningen. Det finns ingen konsekvensanalys över hur den här nya dataskyddslagen kommer slå mot föreningslivet eller vilka konsekvenser som finns. Och där finns det ett antal saker som skulle behöva förtydligas helt enkelt för att göra oss tryggare med att vi gör rätt val. Hur vi hanterar medlemskapet är ett sådant exempel. Men vi kommer tillbaka till det lite med liksom vilka stöd vi ska kräva, liksom om vi ska forma civilsamhällets politik på det här området på något sätt. Men jag tänker också på, om vi går tillbaka till hennes presentation, så hon är väldigt tydligt individens perspektiv och du har på något sätt organisationernas perspektiv och liksom hur ska organisationerna klara det här och så, och vad är bäst för organisationerna? Har du några exempel, liksom krockar det här på något sätt eller? Jo, men det gör det ju. Det finns ju olika perspektiv. Nu blir ju idrottsrörelsen som jag kan bäst blir en stor organisation med många led, men om man börjar längst ner hos föreningen så behöver vi ju medlemsregister för att kunna bara bedriva den vanliga verksamheten som innehåller ganska många personuppgifter och kontaktuppgifter och så vidare. För att ordna träningar i vårt fall, eller kalla till möten, eller kontaktuppgifter till föräldrar om man leder deras barn till exempel. Den typen av personuppgifter samlar ju vi och hanterar vi och ska finnas en tillgång till ett antal människor runt omkring. Och där behöver vi göra en resa och tydliggöra vad går jag med på när jag blir medlem här? Vad står i stadgarna att den här föreningen får använda mina personuppgifter till? Det blir den här vardagliga verksamheten. Och där tror inte vi att det blir så stora problem egentligen. Men för att vara på den säkra sidan så skulle det behöva behandlas i propositionstexten. Man behöver skriva om att liksom medlemskap är att betrakta som ett avtal, till exempel. Det är ena delen. Sen för vår del, som vi kanske har likheter med några andra av er, så har vi från den lokala föreningen så finns det ibland ett distriktsförbund som Stockholms innebandyförbund kan vi ta. Eller så finns det då Svenska innebandyförbundet. Och den här kedjan hanterar ju tävlingar för oss. Vilket innebär att man ska ha en licens för att få tävla i de allra flesta idrotter. Och så skickar man de här personuppgifterna mellan de här nivåerna. Och får man göra det? Och vem ska få ta emot det? Och vilka uppgifter får man skicka? Och sådär. Eftersom det är enskilda juridiska personer. Och den tredje delen, om man nu tittar på Riksidrottsförbundet som paraply, vi hanterar ju statliga pengar, vi fördelar bidrag, vi har myndighetsutövning och där finns det också en del otydligheter. Vad staten förväntar sig att vi ska kunna berätta vad vi gör för de här pengarna och vilka uppgifter vi har rätt att samla in, kan man säga, för att kunna berätta
för staten vad vi gör för de där pengarna. Och där blir det en del krockar. Sen finns det små detaljer som dopingfrågor och sånt där. Har vi rätt att samla uppgifter om vad personer har använder för läkemedel för att de ska få dispens? Det är ju en hälsofråga som en särskild kategori kallas det då. Och då behövs det extra skäl för att få hantera de uppgifterna och sånt där. Men det lämnar vi här. Ja, eller så gör vi inte det. Förlåt, men det finns ju... Jag tänker att doping är ju en liksom, inte så stor fråga, men väldigt många av organisationerna som sitter här har ju olika typer av hälsofrågor liksom, om människors historia och liksom, saker som kan vara väldigt intressanta för med försäkringsbolag eller för media kanske, eller för liksom, som man inte har... Ja, alltså jag håller ju med Mattias kring detta och, liksom, och de här problemen, för att jag tycker att det inte är så tydligt, och i vissa delar, och där kan vi som jurister också hjälpa till att liksom känna på flexibiliteten i lagen, liksom hur långt sträcker sig de här skrivningarna. Men vad gäller till exempel doping och så, eller andra typer av uppgifter som betraktas som känsliga i lagens mening, alltså hälsouppgifter och sådär, så är det ju så att det ska vara tillåtet att behandla den typen av uppgifter om de är liksom direkt kopplade till den liksom kärnverksamheten organisationen har eller sådär. Men problemen blir ju när det är till exempel så att om det är idrottsförbunden har deras liksom kärnverksamhet är alltså utifrån EU:s kanske eller lagstiftarens mening i vart fall är liksom själva idrotten eller sådär. Och då menar man på att om det är andra uppgifter som inte är liksom direkt kopplade till det, så ja, där uppstår det ju liksom en liten gränsdragningsproblematik i alla fall, en gråzon. Sen säger inte jag tycker att det där måste förtydligas, och sen vem det är som gör det. Förhoppningsvis är det lagstiftaren som det är som Mattias nämner i någon form av proposition eller liksom förklara tydligare vad som gäller i den gråzonen. Men det kanske blir, eller Datainspektionen är nästa steg. Det kanske blir så att det blir organisationerna själva eller liksom så får driva de här frågorna, eller vi jurister som liksom får använda våra verktyg för att se hur långt det kan gå. Men där är ju ett sånt problem. Så det är inte, men bara för att förtydliga, det är liksom inte så att dataskyddsförordningen inte ger möjlighet att behandla den typen av uppgifter i samtliga fall, utan ja, det är den här gråzonen i andra. För problemet blir ju att vår sektor, om man får säga så, inte finns resonerat kring. Och det är då det blir otydligt. Då vet man inte var de där gränserna går, vad som är okej och inte. Och vad som skulle behöva förändras om något nu skulle behöva förändras. Ja. Det tycker vi är problematiskt. Mm. Ja, det har vi sett på flera områden från forums sida. Bristen på att ta med civila samhället och ideella sektorn i beaktande överhuvudtaget när man skriver lagtexter. Så jag vill skicka till regeringen med en gång. Mm. Pernilla, har det kommit in några frågor? Ja, det har det. Vi har en första här om som ni var inne lite på. Hör ni Pernilla nu? Hör ni mig nu? Ja. Ja. Hur ser ni på förhållandet mellan riksorganisation och lokalföreningar? Vad behöver vi tänka på? Ni var inne lite på det. Ska jag ta nästa fråga på samma gång? Ja, men det kan ni göra. Första frågan var alltså hur ni ser på förhållandet mellan riksorganisation och lokalföreningar. Ja, och nästa är vad gäller vi användning av externa verktyg som exempelvis verktyg för nyhetsbrev där man ofta exporterar e-postadresser från medlemsregistret och laddar upp till ett bolag utanför EU? Just det. Hörde ni frågan? Nej, alltså det handlar om när man laddar upp personuppgifter, till exempel e-postadresser till bolag utanför EU för att skicka nyhetsbrev till exempel. Den får du ta. Ja, jag tar den sista frågan där då. Den andra ligger närmare dig kanske. Jo, men det är ju så att det är ju väldigt vanligt att det är så. Det kan vara en server som är någon annanstans, alltså utanför EU. Eller ett företag utanför EU också. Exempel på det är sådana här nyhetsbrevsprogram kanske. Eller att man använder en sån här en molntjänst av något slag. Det som lagstiftningen säger då det är att man måste liksom säkerställa att det är samma skydd i det här landet man skickar uppgifterna till eller då
och som det är inom EU. EU-länderna har ett liksom godkänt skydd i och med att de är just EU-länder och omfattas av den här förordningen. Men om vi tar till exempel USA som har gjort en sån lösning att där har liksom amerikanska myndigheter och EU-kommissionen kommit överens om att amerikanska företag ska ansluta sig till en specifik tjänst som heter Privacy Shield. De företagen som är anslutna dit, de har en sån korrekt skyddsnivå så att där är det okej att skicka uppgifter. I de fallen där det inte är så, då måste man liksom se till och säkerställa att de uppfyller det och ha avtal med dem som föreskriver det. Och det här, det kan ju bli väldigt knepigt. Man måste ju framförallt ta reda på var den här leverantören av, om det då till exempel är nyhetsbrev eller liknande, var befinner de sig? Är de anslutna till en sån här tjänst eller inte? Och så vidare. Men det är ju väldigt vanligt. Och det här gäller ju både en sån ren digital lösning som en molntjänst eller liknande som jag nämnde. Men också om det är en konsult som sitter någon annanstans och liksom får tillgång till en system. Alltså får uppgifterna som man har till låns eller liksom får tillgång till dem bara. Så det handlar ju om det att man ska liksom, den här säkerhetskedjan ska följa med hela vägen. Just det. Innan du svarar på den andra frågan, lite mer om det här med tredje part. Mm. Alltså, olika tjänster är ju en sak, men det finns ju massa olika tredje part. Ja, men jag pratade om sponsorer, men menade också liksom alla typer av finansiärer, fonder och staten och vad det nu kan vara. Men jag tänker att det också finns forskning till exempel som vill få ut uppgifter. Liksom, hur ska man ha en och samma princip och liksom bara vara så försiktig man kan? Liksom, det innebär ju ofta liksom andra värden för organisationer, om det så är pengar eller forskningsresultat eller så, som man vill ha som organisation. Har ni tänkt någonting, vad ska man tänka? Ja, det är kanske en fråga som ligger närmare oss, så att säga. Det blir någon sorts ställningstagande man får ta. Ja, men det blir lite moral i det på något sätt. Vad ska vi använda de uppgifterna som vi samlar in kring våra medlemmar till? Och som du säger så tänker jag att det är som tre delar. Den ena delen handlar om gentemot bidragsgivare, där det ofta blir någon sorts motkrav. Om ni ska få bidragen så ska ni också lämna uppgifter om vad ni använder pengarna till. Och i det fallet kanske de kräver att det underlaget baseras på någon typ av personuppgifter på något sätt. Och då blir det någon sorts avvägning. Okej, är det värt de här pengarna eller inte? Kan vi ha en dialog om det här, vad vi ska samla in inte? Och sen den andra delen handlar ju om det jag skulle då kalla sponsorer. Om vad det nu är, ICA vill ge min gymnastikförening pengar. Men är det i utbyte mot det som vill de ha någon sorts liksom tillgång till vårt medlemsregister på något sätt. Och då blir det en annan, kan man säga, moralisk diskussion där. Och den tredje blir då gentemot forskning. Dels om vi vill lämna uppgifter till externa forskare som söker dem. Oftast handlar det i vårt fall om att man vill ha kontaktuppgifter helt enkelt för att kunna skicka ut enkäter till exempel. Och där som det är nu så säger vi nej till det där rakt av. Men den andra delen som faktiskt är ganska intressant över tid just när det gäller forskningen är om vi baserar våra stora delar av våra personuppgifter på avtalet medlemskap, så innebär det i praktiken att när jag avslutar mitt medlemskap så ska mina personuppgifter tas bort, för då är avtalet brutet. Men vi skulle kunna tycka att det var intressant ur ett forskningsperspektiv att se förändringar över tid. Så man skulle vilja kunna titta bakåt, och då skulle vi kanske vilja kunna behålla en del av de här uppgifterna för att se utvecklingen av kanske, vad vet jag, 10-20 år. Och där har vi definitivt en resa att göra. Men det jag skulle säga egentligen är att det handlar också om att gå igenom sina stadgar. Vad går medlemmarna med på att vi använder uppgifterna vi samlar in till? Men också om man vill ge pengar till exempel, så blir man ju ofta kvar i ett register väldigt länge. Liksom, när är en sån relation avslutad? Ja, alltså det är svårt att säga exakt när den är avslutad, och jag tycker att men klart är väl att de här principerna som ändå Amelia var inne på lite liksom så där, att uppgifter, den kallas då lagringsminimering, en uppgift ska inte ligga kvar för länge om den inte används eller att det finns ett syfte med att den ligger kvar.
Och det är väl rätt vanligt i medlemsregister att det är så liksom, att man inte har varit medlem på väldigt länge. Och det är ju liksom, så det måste man ju se över. Men däremot kan ju vara så att man har ett syfte eller att man har en tydlig tanke med att liksom bevara vissa uppgifter. Men då är det väldigt viktigt att man går tillbaka och funderar över den och liksom kritar ner den och framförallt informerar, i alla fall från och med nu, sina medlemmar, alltså när dataskyddsförordningen trädde i kraft, informera sina medlemmar, för det är ju det vi har hört mycket här, att det handlar mycket om insyn och att vi individer har rätt till information. Alltså att man informerar om varför man sparar uppgifter och hur länge och så vidare. Och har man då ett berättigat syfte så brukar det oftast vara okej. Okay. Men ibland så upplever jag att det kan vara, och det är väldigt många jag träffar lite sådär att jo, men det är bra att ha uppgifter. Eller jo, men det är bra att de ligger, vi vet inte, vi kanske kommer att ha användning för dem i framtiden. Så där så är det väldigt viktigt att man just tar sig en funderare och kanske och kritar ner det. Och den här frågan om Riks, det var ju inne lite grann på, finns det något mer? Nej, men jag tänker att det är en fråga vi som har den strukturen behöver fundera på. Och det man behöver börja med, oavsett den här frågan, men som är en bra grund, det är att göra en kartläggning. Vad har vi för register överhuvudtaget? Och hur använder vi de uppgifterna? Och sen blir det återigen den här, tycker jag då, eller vår linje, att vi behöver jobba med våra stadgar. Vad står det där att vi får hantera för uppgifter, både som riksorganisation men också lokalföreningen? Vad står det i deras stadgar? Vad får de göra med de uppgifterna de samlar in där? Sen kan man ju använda samtycke, och det där kan du mycket bättre än jag kring. Ja, samtycke är lite svagare än avtal, så kan man väl säga. Ja, alltså, eller samtycke är ju, alltså det är rätt starkt, men ett samtycke ska ju också kunna tas tillbaka från den som har samtyckt. För att det ska liksom vara frivilligt och så vidare och specifikt. Och det. Men det som jag ser problemet med de här olika grunderna som vi ändå är inne på lite nu, att det är tillåtet om det man samlar uppgifter för att man har ett avtal, och det kan ju vara allt ifrån om vi tar alltså om det eventuellt om medlemskap eller bara en sån sak som jag köper någonting online och ska få det skickat till mig, så måste jag ju lämna mina adressuppgifter, det säger ju sig självt, för att den andra sidan ska kunna fullgöra avtalet och skicka produkten till mig eller sådär. Men samtycket är ju också en annan sån grund. Men nu, alltså vad man kan se är att det är, man har liksom inte riktigt tänkt efter alltid vilken grund det är man liksom baserar sin behandling, personuppgiftsbehandling på. Vilket gör att det här samtycket kan bli lite slentrianmässigt. Alltså man samlar i stort sett alla syften man har för behandlingen av personuppgifter, bakar ihop det och sen så liksom samtyck till all behandling. Och det är ju inte tillåtet att göra så. Och där finns det nog en liten resa. Men sen är det jätteviktigt, det första steget för att inte allt ska verka så övermäktigt, det tror jag verkligen är just den här kartläggningen. Det tipset skickar jag ofta med. Alltså på någon nivå kartlägga, visst, alltså vad säger stadgarna, men också så här, vilka system har vi, vart kommer, hur ser till exempel medlemsvärvningen ut? Ja, men det kommer uppgifter härifrån ett formulär, det landar där, skickas de vidare sen, och att man gör den här kartläggningen för sin organisation, för när man har det framför sig, då kan man också se förhoppningsvis mycket själv, var är det liksom det brister, eller vilket område ska vi prioritera? Får man ge ett exempel? Vi gjorde absolut en sån här kortläggning. Vi ska också bara avsluta den här individ, eller vad ska man säga, vad organisationerna måste göra. Vi måste hinna med lite vad staten ska göra också. Vi gjorde en kartläggning på kan man säga, Rikskansliet, Riksidrottsförbundet, nu i höstas och vintras. Och vi upptäckte att vi har ungefär ett 40-tal register i vår verksamhet. Så det är nyttigt jobb att göra. Mm. Ja, och den här lagen och skärpningen av den och den ökade liksom ambitionen från lagstiftaren om att vi ska följa de här lagarna. Som ni var inne på i början, att det här kommer innebära en massa mer administration för föreningarna. Och administration är liksom inte det som vi vill ha, eller som vi har önskat, eller som vi liksom
det är ju verkligen en dålig grej. Liksom. Vi vill ju hålla på med vår verksamhet. Så hur ska vi klara av det? Liksom? Ja, det är svårt. Nej, men vi har ju en idé. Eller det finns ju en idé om att man ska kunna göra uppförandekoder eller branschkoder. Där ja då, en bransch, eller i vårt fall kan man säga civilsamhället, skulle kunna ta fram en grundläggande idé på hur man ska arbeta med personuppgifter. Och så kan man säga att man får okej på den från Datainspektionen. Man har någon sorts dialog då med Datainspektionen och så får man tycker om att okej, om föreningar generellt sett då hanterar personuppgifter enligt den här uppförandekoden, då gör ni rätt. Då är det helt okej. Och sen så kommer det såklart finnas särskilda fall, om det i vårt fall handlar om dopinguppgifter eller om det handlar om andra saker. Men ledarhundar till en sån. Ja, men det finns någon sorts generell ram. Och om vi skulle kunna få till en sån mellan civilsamhället och Datainspektionen, då tror jag att vi skulle göra det mycket enklare för väldigt, väldigt många. Och framförallt att det inte skulle kännas så himla läskigt liksom, att börja gå in i det här. Och vem ska ta fram de koderna? Vi kommer börja göra ett jobb, för vi ser att vi behöver det. För vi har ju trots allt 20 000 föreningar som behöver vår hjälp. Men vad finns det? Det är väl någonstans 200 000 ideella föreningar eller någonting. Så om vi kan göra det tillsammans så är det ju klart att det är bättre. Och där så har ju, tycker jag då, att vi stora paraplyer har ju ett ansvar för att hjälpa liksom våra medlemsföreningar i flera led. Mm. Viktigt med paraplyer, med andra ord. Men vilken annan typ av stöd skulle man, alltså förtydligande i lagstiftningen har vi varit inne på. Kan man också tänka sig att det ska finnas liksom, nu när man ålägger föreningarna mer administration, att vi kan kräva mer liksom, stöd på något sätt för det här, i förutom bara hur vi ska göra liksom, rent? Det är klart, vi vill alltid ha mer pengar, så vi svarar väl jag på den frågan. Men jag kan nog tänka mig att det är svårt att argumentera för det över tid. För när man väl har gjort jobbet och har sina IT-system på plats och man har koll på vem som är personuppgiftsansvarig och allt det där, då borde vi klara av att liksom, ha det som ordinarie verksamhet utan att det ska krävas så mycket administration efter man har gjort jobbet, om man säger så. Jag vet inte om du delar den bilden, men det blir en puckel på något sätt i arbetsinsats. Och där så är det klart att det skulle behövas mer resurser och stöd. Men jag vet att det är ett par andra organisationer som har lyft fram att det kanske är så att några av studieförbunden ska få ett särskilt uppdrag nu när den nya dataskyddslagen ska implementeras. Att kunna vara ett stöd till ideella organisationer över en tid. Just för att hjälpa till med implementeringen. Så sådana resurser kanske skulle kunna vara en bra idé. Ja. Jag tycker alla idéer här låter verkligen. Det är toppen att bara samlas så här och liksom utbyta erfarenheter är ju rätt steg att ta. Sen tycker jag att Datainspektionen också ska ta sitt ansvar för vissa liksom, funktioner och sådär. Och ge lite gräddfil till vissa också. Alltså som de vet kan ha lite tuffare än kanske det privata näringslivet. Alltså både vad gäller liksom tröskeln för hur hårt man ska liksom granska, men också hjälpa till mycket mer. Jag tycker de har varit alldeles för passiva i liksom guidningar och instruktioner. Det är i alla fall vad jag upplever. Mm. Så att man får göra mycket själv, verkar det som, tyvärr. Ja, tack så mycket. Från forumsidan så har vi också upplevt att det finns en mer aktiv politik för att minska administration, regelkrång eller vad man vill kalla det för just företag, och betydligt mindre för ideella sektorn. Mm. Så det är också någonting att driva på för. Om det finns en fråga till som vi har inte tagit upp, så hinner vi med en fråga till från golvet. Nu har
jag på. Det är bara 2 minuter kvar. Så att, jag tar mig friheten och just ta upp den frågan. Hur gör vi med alla frågor? Och det är en fråga som jag ställer till er också. Och ni får gärna höra av er till oss på TechSoup. Vi hoppas se om vi kan liksom samordna och se vad folk gör i olika paraplyorganisationer och så vidare. Vi har börjat göra en liten länksamling på techsoup.se/dataskydd. Där finns det också ett nyhetsbrev som vi tänker starta upp som ni gärna får anmäla er till. Och sen så kommer vi prata vidare med olika aktörer och se om det så att vi kan erbjuda något gemensam fortsättning på det här. För det var massa frågor som vi tyvärr inte hann ta upp. Förhoppningsvis kanske vi kan, vi kan göra en liten Q&A, fråga svar, samla upp de frågorna och skicka ut svar eller någonting efteråt. Ja, vi kommer svara på dem, fortsätta att svara på dem i någon av våra kanaler, ja, helt enkelt. Precis, på ja. Frågor som kommer in på Twitter ska vi försöka besvara, ja, också, och mejl och så vidare. Men har ni några slutord, någonting som vi har liksom missat att säga som vi behöver skicka med oss och publiken och så innan vi går härifrån? Men jag tänker att det ni ska ta med er hem till organisationerna nu, det är liksom att sätta igång någonstans i den formen som är möjlig, så att ni åtminstone liksom, för er som kanske inte har inlett arbetet eller bara kommit en liten bit, att fortsätta liksom och hålla igång det och dokumentera, så att liksom ni kan ändå visa om det är medlemmar eller om det skulle vara så Datainspektionen att ni tänker på detta, att ni liksom tar hand om detta, och sen får man liksom jobba på parallellt med det här, tror jag, att försöka organisera sig i paraplyerna och de här goda idéerna om olika uppförandekoder och så vidare, men att man liksom inte kanske väntar på det, för att det är liksom skarpt läge 25 maj nästa år, och då gäller det att liksom åtminstone ha kommit en bit, kommit igång nu. Tiden går fort. Då tar jag en annan del. Jag tänker att det är ett fönster öppet nu där regeringen har möjlighet att hjälpa oss för framtiden. Så säg åt era, om ni är paraplyer, ta kontakt med regeringskansliet. Är ni inte paraplyer, säg åt era paraplyer att göra det. Vi behöver förtydliganden för att göra det lättare för oss att hitta rätt ram. En stor applåd till David och Mattias.